Då ska jag titta på ett klot som har volymen B kubikcentimeter och mantelarean som också är B, men då enheten kvadratcentimeter. Jag ska bestämma klotets radie och det exakta värdet på B. Formen för mantelarean för ett klot är 4 πr i kvadrat. Och då kan vi börja med att titta på sambanden här. Mantelarean ser ut så här. Volymen. För ett klot är V är lika med 4pi R upphöjt till 3 genom 3. Och den här formen för volymen den kan man ju hitta då till exempel i formelsamlingen inför den nationella proven. Och här så vet jag det att volymen och mantelarean har samma värde på B. Här är det ju olika enheter men B är lika. Så då måste 4pi r i kvadrat var lika med 4 pi r upphöjt till 3 delat med 3. Så den här arean måste vara lika med volymen. Så vi skriver så här. Då, då måste arean vara lika med volymen. Så, här. så om b kubikcentimeter är lika med b kvadratcentimeter. Sådär. På något sätt. Då kan vi räkna ut det här och så multiplicerar vi med 3 på båda sidor så får jag 3 multiplicerat med 4 pi r i kvadrat är lika med 4 pi r till 3 sedan kan jag stryka bort lite grann 4 här 4 där det var därför jag inte skrev 12 här utan jag lät det stå 3 gånger 4 piet är mot piet kan försvinna. Och så sen R upphöjt till 2. R upphöjt till 3. Så de här båda R'n, R gånger R försvinner mot två stycken av de här. Och då blir det R upphöjt till 1, alltså R. Så jag får här att 3 är lika med R. Så radien för det här klotet då som har samma mantelarea som volym måste vara 3. Och sen då för att bestämma värdet för B så kan jag antingen stoppa in det i sambandet för arean eller sambandet för volymen. För det spelar ingen roll, det ska ju bli samma värde här. Så vi kan sätta då att B är lika med 4 pi gånger 3 upphöjt till 2. 3 upphöjt till 2 är 9. Så jag har 4 pi gånger 9. 4 gånger 9, det är vad för någonting? Jo, det är 36. Så jag får 36 pi här. Så svar. Radien är 3 centimeter. Vi hade ju kubikcentimeter här, kvadratcentimeter här. Då måste radien vara i centimeter. Så den är 3 centimeter. Och B är lika med 36 pi. Och Det här B att det saknar ju enhet eftersom enheten här är olika för de här två. Så så här skriver jag i svar. Går vidare till nästa uppgift.